do you? Men... Sluta! Wow, jag ramlade ner den bara nu. Ja, men... Sluta! Du är värre än minst, alltså. What the fuck? Du stod i vägen, du är... Ja, men vänta, vänta tills han har pressat den. Det är jobbigt. Ja, men... Jag gick för långt. Vad menar du? Nej, där borta. Vad är där borta? Klicka. Nu. Ja, men där borta på andra sidan vid... vid... Ja, jag vet inte. Kör. Ja, men jag var rädd att du skulle gå sönder som du gjorde innan. Vad, jag har gått sönder som det? Eller gjorde jag någon? Nej! Ner! Upp, kör! Ner! Stanna! Upp, kör! Men det är att du kommer ner så jävla... Jag kommer ner! Nej! Stanna! Ah, kör! Nej, stanna! Nej, jag gick ju på väg att gå till dem fram. Okej, fjärde gången gilt, eller vad det är? Kör bara. Kör. Jo, jag vet, men... Men det är inte bra att köra när man har för hög... Stanna! Vänta. Kör! Nej, stanna! Jag vill inte att du ska gå ner för långt. Nu, kör! Stanna. Kör. Nej, stanna. Upp då. Stanna. Upp, kör. Vänta, vad händer nu? Okej, nu är det du. Ställ dig på knappen. Ställ dig på knappen då. Jag står... Jag har gått förbi den typ. Det vill säga att den går rätt sakta till hållet. Se, behöver du göra någonting där? Åh, tjena. Okej, det gick för sakta. Menar du det? Dö. den röda. Den är röda hela tiden då, ja. Wow! Det är lite hackigt, eller vad man kan säga. Alltså. Ja, men det är väl ping. Jag kommer dö nu. Ja. Det var typ bra för ögonen. Det känns som att jag spelar spel med typ högsta grafiken på min gamla dator. Vad har jag den? Det är lite seg. Lite. Nej, jag kommer dö. Du måste släppa mig så, ja. Nej, nu jag kommer dö. Du får släppa mig direkt när han åker upp. Typ. Nu, bara låt mig. Ja, precis.
Det ser bra ut här, men det kanske inte ser så bra ut här. Nu, bara låt. Ah! Oh. Det var nära. Det var nära. Upp i taket. Mm. Åh. Oh. Jo, en där. Va? Är det ingen? Ingen som rör sig. Ska jag ner här eller? Ja, det skulle jag. Det var lite luring. Oh. Du, akta dig igen där. Jag ser inte dig här. Du får säga helt. Wow, gör du inte? Nu släpp. Nej. Jag såg lite av din hand. Du kan släppa lite. Nej. Släpp helt. Åh. Oh. Alltså, så ser det ut som att alls det var jobbigt. Jag ser inte lite av din arm. Anno! Ingen som rör sig. Det här är sista. Jag hörde en sentry. Fuck. Vad är du? Ja, där. Nej! Vad satte du på talen? Får jag göra om? Det är en portal. Du flyttade ju! Nej, du åkte igenom där. Varför gick du inte bara ner? Eller är det spikarna? Nej, jag såg inte för det gick vidare. Jag bara... Ja, fort. Åh, det här hatar jag. Vänta lite, kör bara fram igen. Jag ser ingenting. Nej. Kan du gå förbi den? Ja men. Men stå på dem. Men kan du gå nu? Det kommer aldrig funka. Men du gick ju precis perfekt långt. Kan inte du gå över kanten då? Eller jag försökte hoppa på spikarna. Men jag kunde inte gå på sidan.